Och eftersom det finns många fler personbilar så släpper varje personbil ut mindre än varje lastbil gör naturligtvis. I synnerhet de nyare bilarna då som har modern reningsteknik. Dear Mr. Agren, how about some facts? Oil industry has taken great steps to improve our environment. Sulfur emissions have been reduced by 50% over the last 15 years. And I would claim that the cars of today actually act as air cleaners. European industry have already invested billions and billions of pounds in cleaning technology and improved fuels. This has created new jobs and a better environment. Oil, my dear friends, is building the future. Even if some short-sighted people don't understand that, you know what I mean? En utsläppskällare som få kanske tänker på, men som står för en stor andel utsläpp, det är sjöfarten. Som i Sverige står för ungefär en femtedel av både svavel- och kväveoxidutsläppen. Förvånansvärt stor andel av utsläppen. Och det gäller för både Sverige och Norge som har mycket kustsjöfart. Anledningen till att de har så stora utsläpp är ju att sjöfarten har varit lite av vilda västern i de här sammanhangen. Det finns ingen lagstiftning som reglerar utsläppen för internationell sjöfart. Trots att man har försökt i många år är det fortfarande så att det inte finns någon rening på nästan några större båtar. Och det finns heller inga regler eller krav för vilken typ av bränsle de ska ha. Istället fortsätter oljeindustrin att dumpa de mest högsvavliga oljorna att användas som bränsle av båtarna. Och det där är naturligtvis ohållbart på sikt och måste åtgärdas. Man kan alltså använda betydligt bättre bränslen med lägre svavelhalt. Man kan sätta på rening för att få bort kväveutsläppen från sjöfarten. De flesta av de åtgärderna på sjöfarten är alltså betydligt billigare per kilo minskat utsläppen. Att man ska gå ytterligare längre till exempel med åtgärder på personbilar eller kraftverk på land. Through the centuries, seafarers have been able to solve their problems by dumping them overboard. The sea seemed infinitely large. Because international shipping agreements are difficult to achieve, Sweden has tried to find new ways to tackle the problem. Starting in 1998, Sweden will introduce harbor dues linked to the environmental precautions taken by the ship. På så sätt så kan man driva utvecklingen mot en sjöfart som blir miljövänligare utan att behöva gå omvägen om internationell lagstiftning och avtal som visar sig ta tiotals år och som ofta dessutom innehåller en hel del kryphål som sjöfarten och oljeindustrin naturligtvis försöker utnyttja. Det svenska systemet med miljödifferentierade hamnavgifter kommer att bli unikt i världen och dessutom oerhört smart i sin enkelhet. Och vi hoppas naturligtvis att andra länder och kanske rent av EU kan anamma ett liknande system. All right, let's see now. First, let's ban all factories and power plants and then get rid of all trucks, buses and cars and ships too. Excellent! Then what? Should we all take a walk home to Mr. Agren and have our afternoon tea heated by the friction from his talking? What about the volcanoes? Those are sulfur emitters. Agren must stop volcanoes erupting. And let's ban fireworks as well. The last gleam of light is put out and man returns to the Stone Age. Don't worry, friends. Oil is not a problem for the environment. If it was, I would have known. I know all the European ministers of environment, and unlike that Mona Agren, they are all nice people. Well, except that Norwegian clown. På ett öppet debattmöte på Sørlandet igår
omtalte Berntsen sin brittiske kollega, miljøvernminister John Gummer, I mildt sagt lite fordelaktige vendinger. Han den største drittsekken jeg I mitt liv har truffet, sa Berntsen. Torbjørn Berntsen ikke lenger et ubeskrevet blad for brittene. Og ordet drittsekk har fått langt større utbredelse utenfor Norges grenser enn noen noen gang hadde drømt om. Stå på og hold frem som du stevner, sier Labour-avisen Daily Mirror, som mener Berntsen gir en perfekt beskrivelse av den britiske miljøvernministeren. Det går ikke an å nærmest avvise en norsk miljøvernministers bekymringer for utviklingen på sur nedbørfronten. Når man representerer Storbritannia. Norway's acidification problem is mainly due to emissions from Britain. Here, at the Mandal River, they are not about to wait for Britain to react and live on memories alone. Det var en kulturell katastrofe for oss, som var oppvokst med elva. Det å stå og fiske, det noe annet enn bare å få en fisk. Det en kultur der unge og gamle står ved siden av hverandre, blir kjent med hverandre, kjenner hverandre på fornavn og en del av dalen. Today, all concerned have joined forces with the Norwegian government to try to bring salmon back to the river again. 8 built-in liming stations will be releasing 13,000 tons of lime each year. It's one of the world's largest and most modern liming projects. Now, Harald Handeland operates it from his own home using a laptop and a Modi. Fordelen med det her systemet at du kan hvor som helst ringe opp, og du kan lese alle verdiene på anlegget. Så kan du vurdere om du skal gå inn og gjøre endringer via PC. With liming, they hope to halt acidification enough to keep the new salmon stock alive. They have just started to raise what they hope will replace the famous Mandal salmon of yesteryear. And perhaps one day, it too will be considered food fit for kings. But liming is expensive. Bare for denne elva her så kostet det 20 millioner I året. Och det är ju något som England skulle ha betalt. My dear fellow, calm yourself. After all, Norway is an oil nation, and if you want to throw millions of Norwegian kroners into the river, you can afford it, right? Hasn't Norway come a long way thanks to oil? Am I right there? Laksefiske kommer inte till att bli som förr I elva. Det tida forandrer seg for mye. Den næringen vi hadde med garnfiske, den ut. Vi kommer til å satse på sportsfiske. Vi har kanskje et av de beste vassdragene til å drive sportsfiske I hele Sør-Norge. Og det som vil sikre oss I fremtiden, det at den sur nedbøren avtar. Kalkingsprosjektet, det fungerer. Og at laksen kommer tilbake til vassdraget. Og at vi igjen får en levende elv. Och ett levande miljö runt elva. Det här med att man håller på och kalkar vattendragen, det är ju ingen slutlig lösning på problemet, utan det är ju bara ett sätt att upprätthålla det liv som vi har, så att vi inte blir av med det också. The task is enormous. In Sweden there are about 100,000 lakes, and of these some 25,000 are affected, dying or dead due to acidification. And only 8,000 lakes are being limed today. In those, only 80% of the ecosystem is restored. Swedish taxpayers pay £15 million annually for lime, and not a penny of it comes from the polluters. The cost would be far greater but for the anglers and others who work with liming for nothing. Det är ju ganska sjukt egentligen att det har växt upp som en hel bransch kring det här med kalkning. Det finns forskningsverksamhet,
Barnen i skolorna ska lära sig att kalka, för det är miljövänligt. Företagsamheten med helikopterpiloter och kalkningsföretag och doserar allt vad det är. Det blir på något sätt en liten bransch som blomstrar i sig. Ungefär som en blomma på en gödselstack då, att det är vackert och fint med den här lilla blomman. Men alltså egentligen är helt perverst med den här gödselstacken. Ja, det är underligt hur samhället fungerar, att vi accepterar det här. In the mountains, the conditions for liming are extremely difficult. And furthermore, the pH values in the snow accumulated during the winter are much lower than life can tolerate. When the snow melts in the spring, enormous amounts of acid water flood the streams. Då får vi alltså den här så kallade surstöten. Oerhört förödande. För det finns inga insekter, inga fiskar som är skapade för att tåla hundratals gånger surare vatten under någon vecka. Vi har ju många ställen där det har varit, tagit oerhört lång tid för att kolonisera de här områdena. Men det kan vara gjort på 24 timmar, så har du 1000 års kolonisation borta av en sån här surstöt. Well, well, I say, you Laplander, do you remember what it was like 1000 years ago? Did you have an angling school back then as well? Can you show me fishing statistics from that time? I thought so. Please, we are dealing with facts here. There are many other environmental problems that are more acute and affect more people. For example, the pesticides used in farming, persistent chemicals, shortages of drinking water, destruction of the rainforests, only to mention a few. Mark my word, we have to set priorities here. They ought to be ashamed of themselves, sitting in a boat shed grumbling about the lack of mosquitoes. In the mountains, the conditions for life are monitored in several different ways. And one such way is electrofishing, where the ring attracts fish and stuns it without harming it. In the spawning ground brooks, they look for yearlings of brown trout. But here, fish is extinct. No insects, only moss. Det är som att skulle förgifta vattnet. Det är ju skrämmande att se när vi står flera mil från närmsta landsväg. All right, all right, all right, all right. But I heard something buzzing there. A mosquito? No, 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 no. They're all gone, yes. An engine, perhaps? What do engines run on? And that helicopter? Well, well, well. You go on with this gig, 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 gig. Till you die. That was a good one. That was a good one. That was a good one. There are also brooks where the water quality has been kept at a high level. Before we return, Jan and Anders insist on showing us life. Här har vi effekten av kalkning. Så nu reproduceras öringen här återigen. När man tänker på framtiden, vad man måste göra är att åtgärda de skador som redan finns och som förvärras. Och det kan man bara göra med att utöka kalkningsverksamheten. Men vi måste gå upp på land, vi måste kalka markerna. För det är från markerna det farliga vattnet, det metallrika, det giftiga vattnet kommer. Men det är fullständigt nödvändigt. För det här är en jäkligt billig åtgärd att hålla kvar och restaurera livet. Så även våra barn och barnbarn kan få se vakande fisk i svenska fjällen. Can lime be used to reduce our absorption of cadmium in food? Nu kalkar man i allmänhet på åkermarken och det här motverkar försurningseffekten. När det gäller mark där vi odlar till exempel rotfrukter, potatis, morötter eller grönsaker, de trivs mycket väl när pH sjunker lite grann. Så det kanske inte kalkas lika effektivt. Så väldigt mycket kadmium får vi oss via rotfrukter och grönsaker. Calm down. If you worry about every new scientific report, you wouldn't be able to eat anything, would you? Isn't that true? Huh? Don't you agree? We have to eat and drink, all of us. Soon I'll probably die from drinking a bottle of milk. Jesus Christ. När det gäller grundvattnet, så där får vi en större genomslagskraft utav sjunkande pH. Eftersom vi inte kalkar på den allmänna marken.
där är det alltså det sjunkande pH i grundvattnet i sig som gör att metaller lakas ut ifrån berggrunden och från marken. Och då är det framför allt även där kadmium som är ett problem. Kadmiumhalterna ökar i grundvatten, i brunnar, i försurade områden i Sverige med sjunkande pH. The intake of aluminium is also increasing, and of copper.